looking, kissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the light when I kiss her. If you want some never just let me know. God morgon, välkommen till ny vlogg. Jag skulle egentligen ha varit i Finland nu, Lahti, men ja, det är fredag, men jag vaknade igår morse och hade ont i halsen. Och ja, det är bättre idag faktiskt, men fortfarande lite ont i halsen, så det blev ingenting för mig i helgen. Jag blev hemma och ska förhoppningsvis inte bli något mer sjuk så att man kan ladda till 5 milen nästa helg då. Jag känns som sagt lite bättre idag, så det var väl ändå skönt. Så vi får hoppas att det inte bryter ut i någonting. Tråkigt, men så är det. Så istället får man passa på att roa sig med annat. Nu har jag tagit tag i tv-bänken här igen. Den är ju, ja, den är klar nu kan man säga. Den är färdigmålad och bänkskivan är också klar. Som jag har petslackat. Det enda som jag har kvar det är att såga hål, göra ett hål för alla kablar, tv-kablar och grejer. Sen är den färdig. Ja, lite mixed, men det är kul att ha någonting annat. Man hinner inte göra så mycket när man är borta varje vecka, men nu fick jag tid till att göra klart den här, så ska jag ställa in den sen. Ska faktiskt göra en specialare, den är ju ganska lång den här. Och våra uttag sitter ganska högt på väggen, så att uttaget kommer ju inte hamna under själva bänken. Så istället ska jag göra ett hål här på baksidan för eluttaget, så att eluttaget kommer bli i det här skåpet. Så har man täckt alla kablar och grejer. Men då måste jag göra hål här så att man kan dra tv-kablarna ner så och sen in dit. Det blir väl snyggt, tror vi. Så i övrigt är det en lugn dag för mig då. Jag kommer vila imorgon också. Och förhoppningsvis, om man inte har blivit något mer sjuk och att det känns bra, då kanske man kan börja röra sig lite på söndag då. Kanske inte världens bästa uppladdning för en 5 mil, men så är det. Det är bara att gilla läget. Favoritstället så här års i alla fall. Där borta ser man lite fjäll. Idag var det fint väder. Herregud. Jag är ute och träna lite, eller träna, det kan man inte kalla det, ut och rör på mig riktigt lätt. Det känns ganska bra faktiskt. Jag hade inga ont i hals i morse eller någonting, ingen snor eller så att det var riktigt skönt. Så därför är jag ute bara och lufta lite grann nu då. Ja, ingen dålig dag. Jag ändrar mig, det är ännu finare här uppe. Här ser man ut över hela byn och halva Bergs kommun typ. Det här man brukar springa förbi på sommaren också. Kanske man ska ta och sätta sig här lite och titta på skidåkning. Det var inte helt fel. Vart vinter igen. Från strålande sol och riktigt fint väder igår, så nu snöar det rätt rejält.
Det har ju inte varit direkt överflödigt av det här i vinter. Även om det ändå har varit bra här i åsarna så har det varit mindre än normalt. Jag ska väl ta och skotta upp den här uppfarten och sen tänkte jag visa tips tips på 5 saker jag tycker man borde ha om man gillar längdskidåkning och gillar att träna. Så sitt kvar medan jag skottar uppfarten så ska jag visa lite prylar. Så, nu står jag här i Vallaboden och vi börjar helt enkelt direkt. Första tips nummer 1, det är ett vätskebälte. Det här tycker jag alla ska ha, oavsett om man bara är ute och tränar eller om man bara ska ut och gå på skidor eller utflykt eller vad som helst. Och det som är viktigt, det är att det ska vara skruvkork. Det ska inte vara någon samma pip som det är på vattenflaskor, eller du ska inte köpa ett bälte som har massa små flaskor. Det är helt värdelöst tycker jag om man bara ska ut och åka distansträning eller lugnt. Ska man tävla däremot, köra långlopp eller så, då kan det vara bra att ha ett midjebälte som man har slang eller någonting på så att man kan dricka medan man tävlar då. Men ska man bara träna och vara ute på utflykt så vätskebälte med skruvkork. Finns det även en mugg här som man kan skjuta upp och dricka ur. Väldigt bra. Det som är bra med det här också, det är att det är lite isolerat så du kan fylla det med varmvatten och det håller ändå i 2-3 timmar och inte blir iskallt då. Plus att du har även en ficka här på ovansidan som man kan öppna. Och du kan ha grejer här, du kan valla, du kan ha mobilen och allt möjligt. Så sånt här tycker jag man ska investera i. Det finns många olika märken som har den här typen av vätskebälte då. Och det kanske kostar mellan 300 och 500 kronor. Men som sagt, viktigt att det är skruvkork, det håller längst och det är lättast att rengöra då. Åker man mycket skidor så är det ju kul att ha bra glid. Så tips nummer 2, det är att köpa glidparaffin som är flytande. Den här tror jag visade förut i vloggen. Och varenda märke som tillverkar vallar har ju flytande paraffin. Så då skruvar man bara upp korken. Stryker man på belaget och låter det torka och borstar av med en nylonborste. Väldigt enkelt och smidigt. Slipper man hålla på med vallajärn och allt sånt där. Det går väldigt fort också. Den här brukar jag träna mycket på. När man är ute och tränar så är det aldrig kul att frysa. Det brukar ju oftast förstöra glädjen i det man gör då. Och så tips nummer 3 får egentligen bli lite udda tips. Ett skoskydd. Ett överdrag som man drar ovanpå eller utanpå pjäxan om det är kallt. Jag fryser ju ganska lätt om fötterna, speciellt om det är kallare än minus 10. Och är man ute och tränar när det är minus 15, då är det inte så jävla roligt längre efter en timme eller en halvtimme och man åker och fryser om fötterna. Så skoskydd tycker jag faktiskt man ska investera i om man är sån som fryser mycket om fötterna och det är kallt. Det finns även de som är lite vattenavvisande också så att det inte blir så att man inte blir så blöt om fötterna. När vi ändå är inne på kläder och inte frysa så tänkte jag i alla fall gå igenom lite underställ. Jag har ju varit sponsrad av Craft i väldigt många år så jag äger ju bara Craft underställ. Men det finns säkert massa olika underställ där ute som är bra. Men jag tänkte i alla fall visa 2 olika. Ska man träna så ska man ha funktionsmaterial, så är det bara. Så att man inte blir kall när man blir blöt. Man måste ju kunna transportera bort fukten. Och här har vi i alla fall ett underställ från Craft som är väldigt bra. Det är tunt och det andas väldigt bra. Så byxa och tröja, det tycker jag faktiskt alla borde ha när man
tränar. Är man ute i bomullskläder då kommer man garanterat frysa och bli väldigt blöt fort. Sen är det lite kallare så är ju faktiskt ull väldigt bra. Nackdelen med det är att det kan nog bli väldigt varmt när man tränar och det inte är så kallt. Här har vi ett ganska tunt merinunderställ från Craft. Så. Och det är också väldigt bra om det regnar ut och man blir blöt, så tycker inte jag att man blir så himla kall heller om man har ull närmast kroppen. Och även, det får också gå under samma tips som underställ, så tycker jag man ska ha ett par vindkalsonger. Det här är samma material som underställen är på, plus att det finns ett windstopper-material här framme. Det finns både för killar och tjejer, och även här är det ju så, tycker jag, att man inte ska ha bomull närmast kroppen, så då är det väldigt bra att ha ett par vindkalsonger kallar vi det. Då ska vi till sista och kanske det dyraste tipset. För det är ju så, är man ute och tränar och kanske har någon mål eller sådär, så kan det ju alltid vara kul att mäta sin träning. Och då kommer ju en träningsklocka in. Jag är också sponsrad utav Garmin, eller jag har fått den här klockan. Det här är ju en Fenix 6. Så ser den ut. Nu är den här snusket dyr. Den här tror jag kostar närmare 10 000 kronor. Och den här kan du ju... det finns ju i princip allt på den här. Du kan ju... Det finns kartor och det finns alla möjliga program och allt sånt där. Och det tycker jag är lite onödigt om man bara ska vara ute och motionera, som sagt. Så det finns klockor som är mycket billigare än 10 000 kronor. Du får en väldigt bra träningsklocka för kanske 1500 kronor. Då man kan se både puls, tid och distans då. Det är ju det jag tycker är viktigast. Så det är oftast bara det jag använder också när jag tränar då. Så en träningsklocka i prisklassen 1500 till 2000 kronor räcker gott och väl om man vill ha en bra klocka. De är så pass bra idag så att du får en väldigt fin klocka för de summorna då. Då hade ni mina 5 tips på saker jag tycker ni borde ha om ni gillar att vara ute och röra på er och träna. Så hoppas det var ändå intressant. Det fick bli lite en annan typ av vlogg den här veckan, eftersom jag inte åkte på tävlingar i Finland då, och har inte heller tränat så mycket, så då var jag tvungen att hitta på något annat. Men förhoppningsvis var det ändå intressant att få lite tips och råd. Så kanske vi kan göra några fler såna här saker framöver på lite andra saker också. Som sagt, söndag då jag var även ute och träna nu på förmiddagen här, och det kändes bra idag också, så Holmenkollens 5 mil nästa helg borde inte vara i fara då. Så den får vi ladda för. Sen får vi se hur det går då, eftersom att jag har varit lite seg här i veckan. Men vi ska göra så gott vi kan. Nu ringer det här då. Ja, vi avslutar. Ha det bra. Hej då. Hej.